Mats Ragnarsson, seniorkonsult på Nell och en av författarna till boken Leda osäkra och komplexa projekt. Ja, nu börjar du fylla på här lite i lokalen. Ja. Vad kan vi förvänta oss ikväll? Alltså ikväll kan ni förvänta er dels att vi beskriver vad vi tycker är fel med utvecklingen kring projekt och organisationer. Och vi kommer försöka ge lite tips, alltså hur man kan tänka istället när man hanterar osäkerhet, utveckling och förnyelse. Och det kommer vi basera lite på iakttagelser från ledare som gör det här, forskning och också våran twist som vi tror man faktiskt kan överföra på sina egna projekt. Ni pratar väldigt mycket, nu plockar jag en sak i boken, ni pratar väldigt mycket om spelsystem, det tycker jag är intressant. Vad är ett spelsystem i projektet? Alltså vi tycker ju att det som skiljer då kanske de projekt som man pratar om i utbildning och så mot vad vi pratar om är att behovet av samverkan ökar lavinartat. Och det innebär att man måste lägga mer vikt vid det än att fundera på vilka möten man ska ha. Så vi har då två stycken olika spelregler och samverkansregler som handlar om hur man tänker tillsammans och hur man handlar tillsammans. Och får man till dem på ett bra sätt så visar åtminstone våra rön att man har en större chans att klara de här projekten. Att det är det handlar om. Det är sällan tekniska problem.